Du lyssnar på Radio Länsman, den samhällskritiska radion. Det är nu exakt 10 år sedan som filmskaparen Theo van Gogh fick betala det ultimata priset för filmen som tog upp våldet mot kvinnor i muslimska samhällen. På öppen gata blev han ihjälhuggen med budskapet att det var på grund av hans brott mot islam. Till skillnad från Theo valde politikern Geert Wilders att använda sig av polisbevakning efter alla hot. Och Geert lever, men hur normalt liv kan man leva med hot riktade mot sig dag som natt? Vi har även den danska karikatyrtecknaren Kurt Westergaard som efter sin bild av Mohammed med en bomb i turbanen fick besök av en man i sitt hem med kopplingar till den islamska terrororganisationen Al-Shabaab som bar både yxa och kniv men stoppades tack och lov av polisen. Lars Hedegaard i Danmark blev även han utsatt för mordförsök på grund av sin kritik mot islam. Och här hemma i Sverige så har hoten nått Lars Vilks, Ingrid Carlqvist och den senaste i ledet är krönikören, debattören, tv-profilen och författaren Marcus Birro för sin kritik då, eller jag höll på att säga kritik, men jag vet inte om jag ska säga att det var kritik. Det är snarare ett konstaterande av fakta med att säga detta, citat: köper inte snacket om att religioner är farliga. Vad har den största delen av världens religiösa terrorism gemensamt? Islam. Fakta. Slutcitat. Dagens ämne är då alltså, som ni kanske märker, problemet med människor som använder hot som vapen. Och jag som talar nu är RLMs länsman som är moderator för programmet. Och med är även programmets uppskattade styrman Konrad. Välkommen. Ja, hej hej och tack länsman. Det är alltid lika kul att vara med såklart. Ja, och så välkomnar vi tillbaka en av dem som har fått uppleva hoten, nämligen journalisten Ingrid Carlqvist. Tack så mycket för att jag får vara med. Och vi pratade om den som var senast i ledet här. Vi välkomnar även den högaktuelle mångsysslaren Marcus Birro till RLM. Välkommen ska du vara. Tack så mycket. Du är då som sagt krönikör och debattör och tar ibland upp en del heta potatisar. Till exempel då när det gäller abortfrågan. Men nu så tog du ju en potatis som inte är bara het utan den står i lågor. Du nämnde ju något negativt om islam som då bland annat orsakade en Twitterstorm utan dess like. Då tänkte jag fråga dig om du väntade dig att skriva något sånt här som är då, alltså det är ju något som alla vet. Så här är det. Trodde du att det kunde leda till allt det här? Nej. Alltså nej, då hade jag nog funderat några varv till på det. Jag hade verkligen ingen aning om att det skulle bli det här. Det som ni var inne på innan, alltså själva starten på det var det ju, jag läste någon text någonstans om någon som konstaterade att det alla religioner är alltid det som är, alltså, liksom ungefär som att alla religioner är lika dåliga när det gäller att starta krig och sådär. Då kollade jag upp det lite lätt enkelt och då visade det sig att det inte var riktigt så, utan att det som de flesta av de här konflikterna, nästan samtliga religiösa konflikter i världen runt om på olika ställen har som gemensam plattform, om man ska säga då, det är att det är någon form av islam, perverterad eller inte eller så, men det är islam i grunden på samtliga. Mm-hmm. Så att det trodde jag liksom att alla var med på, men det visade sig att så var det inte riktigt. Men vad säger det egentligen om debattklimatet i Sverige? Alltså jag hade mina farhågor. Jag har ju, som du var inne på innan, skrivit om en del andra saker och blivit ganska märkligt bemött och sådär. Och jag var väl, borde kanske varit mer förberedd på det än vad jag var. Det vittnar ju om att det är alltså den här uttrycket Moses-korridor och hur smalt det är och man får betala ett pris och sådär. Jag har ju mer sett det hos andra och kanske liksom teoretiserat det, men jag märker ju verkligen nu med de här dödshoten och allt som har kommit att det är långt mycket allvarligare än vad de flesta tror. Ja, du har ju blivit mordhotad ett 10-tal gånger nu och till och med fått ett pris på ditt huvud på 10 000 kronor. Och så har du beskrivit rädslan och förvirringen som råder då inom din familj på Twitter. Kan du berätta lite hur de här mordhoten har låtit? Billigt tycker jag, 10 000. Ja, det kändes lite faktiskt. Det är det värsta kanske. Jag har inte mer. Men det är ju, alltså de har ju sett väldigt olika ut. Jag har ju blivit hotad och hatad och så på Twitter i sociala medier olika sammanhang under rätt lång tid. Men den här gången så blev det just de här dödshoten som är på något sätt nästa steg. Men det följer ändå en sorts logisk hattrappa på något sätt. Det finns ju en dramaturgi i det. Mm.
Och det är människor då som vill att jag ska dö eller om min familj ska avrättas. Och, en av de mer märkliga formuleringarna var att jag, vad jag nu var för något, jag var en råtta i det sammanhanget, tror jag. Islam är en fredens religion, eftersom du inte fattar det så måste du dö. Ja, det är logiskt. Ja, mm, ja. Det är, men har du polisanmält det här då? Det är i, jag reste ju bort en vecka till Italien för att komma undan lite grann allt det här och vila ut lite och kolla på fotboll och bete mig som en hyfsat normal människa. Så jag har tagit i det nu när jag kommit hem här. Så jag ska få, efter viss möda, ska jag få hjälp av Expressen som jag då arbetar för delvis. Att rent praktiskt ta mig till polisen och göra de här anmälningarna. Vi kunde läsa på din blogg också att du undrade vad alla kristna var nu. Väntar du dig större stöd från dem? Jag kan ju bli väldigt gnällig av mig och kanske jag är ibland dålig på att se att det är rätt polariserat i mitt fall och det jag skriver och den jag gör av olika anledningar. Jag kan kanske fokusera lite väl mycket på det negativa och så. Men den här gången så behövde jag, jag var ju nästan i desperat behov av att känna att jag inte stod ensam i det här. Man är ju inte ensam, jag vet att man inte är ensam, men man känner sig väldigt ensam när människor önskar att man ska dö. Det är en väldigt, väldigt ny obehaglig känsla som jag trots mycket hat och hot innan aldrig varit närheten av. Så jag blev lite desperat med det där. Men det, det kan man ju tycka vad man vill om. Men det gav faktiskt effekt, för bara några timmar senare så hade jag närmare 200 meddelanden på Facebook från kristna och andra som ville visa sig stöd och sympati. Och efter det har jag fått väldigt mycket stöd och sympati. Även bland människor som har en annan uppfattning i en massa frågor. Mm. Som faktiskt också kan se allvaret i att man mordhotar människor bara för att de tycker någonting annorlunda. Jag vill bara säga en grej också som jag tycker är, innan jag andas nästa gång. Det är den här, alltså den här vi älskar olika grejen. Alltså, jag är ju gammal vänsterkille i grunden själv och gått mina marxistiska grundkurser på Andra Långgatan, Göteborg och alla andra i stort sett. Mm. Så jag kommer ifrån de här kretsarna och kan och vet mycket om dem och så. Men och den här, alltså att uttrycka den här att vi älskar olika, att säga att man är så tolerant och att man älskar när människor har olika infallsvinklar. Och så kommer det någon och verkligen har det och så blir man då mordhotad av de människorna som säger sig älska olika. Det är en ganska plågsam slutsats att behöva dra. Ja, tyvärr är det ju så idag. Och det är ju de som menar att man inte ska använda yttrandefriheten utan vara tyst gällande frågor där då andra kanske inte håller med. Och jag tänkte ta upp ett exempel då som är Mio Cederlund som skriver på Nyheter 24. Hon skriver så här: du har nämligen ett val. Du skulle kunna skärpa dig och sluta häva ur dig den skit du gör, så lovar jag att saker skulle bli bättre. Slutcitat. Vad har du att säga om det här sättet att handskas med känsliga frågor? Ja, alltså med Nyheter 24 är ju en kloak mer än någon form av nyhetsplats. Mm. Ja, och det är väl jag lite part i målet med tanke på att varenda skribent de har ger sig på. Och alltså den snällaste formuleringen de har haft är att inte ens Marcus Birro är värd att mordhotas. Men det, nej, finns... Men, det är väldigt konstigt. På något sätt. Jag fattar inte riktigt hur de legitimerar det, men uppenbarligen så ja, anser de att det är på det sättet. Men jag menar, hur, det här med gilla olika, bara den rubriken, inte ens Marcus Birro, jag menar, hur känns det? För det är ju rätt tydligt vad de menar där. Det är klart att det är jobbigt. Nej, det förstår jag verkligen. Det är jobbigt. Samtidigt, ja. Det där har jag varit med om förut. Jag skrev en krönika om i Expressen för en tid sedan om att kristna är den religiösa grupp i världen som är mest förföljd. Och det tror jag kanske du, ni och jag och några till vet om. Men jag tror de flesta kanske inte riktigt tänker på det sättet. Mm. Vi har ju en bild av vita kristna heterosexuella män som alltid överläger på något sätt. Mm. Och då skrev jag den texten och i mitten av den krönikan så hade jag en rad som löd: i Mellanöstern är det militanta muslimer som fördriver och mördar kristna. Mm. Och eftersom jag inte är journalist, så när Expressen-cheferna började ringa på kvällen där och sa att den här kan vi inte trycka, så undrar jag varför. Är det något som är fel i den? För då måste vi ta bort den eller göra om den. Så, nej, det är inget som är fel, men vi kan inte trycka den. Så jag gick högre och högre upp och till slut fick jag igenom den sent på natten då. Dagen efter den hade publicerats så står det en gråtande syriansk familj utanför mitt hus. Mm-hmm. Där flickan får översätta vad pappan ville ha sagt, sägandes då att de ville tacka för den här halvt medelmåttiga texten jag hade lyckats få ihop. Och de ville särskilt tacka för den här meningen i mitten. Därför att det var enda gången på de 7 år de hade varit i Sverige som någon hade orkat, vågat, velat beskriva vad det var de hade varit med om, varför de hade lämnat och varför de hade kommit hit. Mm. Och den slog, jag tror att den länkades 130 000 gånger på Facebook. Oj. Det är någon sån här galna siffror. Och när jag meddelade den här chefen på Expressen det då, som hade velat stoppa den, så svarade han: åh, vad roligt, det var ju bra att vi tryckte den.
Ja. Det är den nivån det är på. Och då var jag i ett annat sammanhang, i ett kyrkligt sammanhang, Svenska kyrkan ordnade. Och då pratade vi om den här texten och just den meningen. Och det var väldigt många som var väldigt upprörda över att jag hade skrivit den. Därför att de menade på att det då göder det här muslimhatet som finns i Sverige och så. Mm. Men det är ju inte så att det inte händer för att vi inte skriver om det. Nej. Det är besynligt bara. Ja, nej, men det är väl snarare tvärtom, för jag tror väldigt många känner att det ligger någon slags lock på här, och eftersom man inte kan prata öppet om det så bubblar ju missnöjet bara ännu mer. Ja. Givetvis. Och såklart ska man kunna prata om allting och diskutera och sådär. Men jag bara tänkte, om vi skulle backa lite fort här, vad är det liksom du blir anklagad för på Twitter? Vad är anklagelserna mot dig? Ja, i det, alltså det är ju allt möjligt i stort sett. Men i det här fallet så är det ju, jag är rasist, fascist, islamofob, och sen så ligger en del andra grejer i botten där med mitt kristna engagemang, och jag har fått någon sån här moralpredikanstämpel att jag är någon sån här Göran Skytte light eller sådär, jag vet inte. Men det är en massa grejer som öses ner på något sätt liksom. Och sen så, och det här, så det finns ju kroppar som de här svansarna sitter på. I mitt fall har det ju varit väldigt kända svenska komiker som år ut och år in hållit på och häcklat. Jag säger inte att de har betett sig väldigt illa i mejl och sådär, men det föder en svans, och den sitter på dem. Mm. En tweet jag bara tänkte, bara ville höra vad du tänkte om det, var en som skrev: tänk att Marcus Birro ska uppfostra sina barn. De menar då alltså att man inte, bara för att man tycker olika, då är man inte en passande förälder. Vad tänker du om det? Jag håller på att bli katolik, så jag måste ju kasta mig över telefonen och försöka få några sådana sköna själsliga samtal med mina prästvänner istället för att bli, jag blir ju väldigt, väldigt arg naturligtvis. Mm. Jag har ju förlorat 2 för tidigt födda barn inom åren också. Jag har även fått kommentarer rörande dem att de ska grävas upp och pissas på deras ben. Nej. Det är den tonen och det är den nivån det ligger. Där kan vi ju prata hat, ja. Alltså, det som jag tycker är så fantastiskt, det är ju det här att det är inte bara tillåtet, det är till och med applåderat att håna kristna och kristendomen. Mm. Men man får inte säga minsta lilla pip mot islam. Och det är särskilt intressant, jag kommer ju också från vänstern, det är särskilt intressant att de här människorna inte minns att Marx sa att all kritik börjar med religionskritiken. Alltså vi har fimpat kristendomen, vilket jag tycker är ett stort misstag. Sen så ska vi då acceptera en ny, mycket sämre och barbarisk religion. Och den får vi inte ens lov att ifrågasätta. Mm. Ja, och jag menar, din tweet här, Marcus, den handlar ju inte så mycket om tyckande egentligen. För det är ju fakta. Sen kan man väl diskutera exakt då hur den här fakta, om det är verkligen islam, om det är perverterat och bla bla bla. Men det var ju inte så att du skrev inte att du tyckte någonting. För att, och det här är också en sån grej att den här vänsterpöbeln, om man ska säga, de hatar ju verkligen fakta. Det märker man ju tydligt, och du är ju inte den enda som har råkat illa ut. För precis som Ingrid säger här, om man piper minsta lilla negativa om, det kan ju vara någonting som står i Koranen, så kommer det ju som ett svar på posten, ett sånt otroligt försvar för islam. Mm. Från vänstern, som är väldigt konstigt, för att ja, vänstern behöver väl kritisera all religion, kan man ju tycka. Och jag vet faktiskt inte vad som har hänt och hur det blev så här, men det känns som ett relativt, ganska nytt påfund, om man säger så här var det inte för 10 år sedan. Eller Marcus? Nej, det kanske inte var. Ja, men jag kommer ihåg för 20 år sedan när jag härjade runt då på de här Palestinasjalarna. Så där fanns det också de här som kom med paketet så att säga. Och det var ju Israelkritik och i Palestinafrågan är väldigt tydligt. Och jag tog också ställning mot Israel för Palestina och hade mina sjalar. Men jag visste inte varför egentligen. Nej, precis. Men det var ju mer en kulturidentitet än något. Det här är något som del i det. Det måste väl bottna i att det är någon sorts känsla av att det är de mindre, de svaga och liksom hela den bilden då som är skev, men som de har gått på lite grann. Jo, men det är nog väldigt mycket där du säger att man inte tänker. Alltså man, det är ju, man vet kanske inte varför man gör det man gör, men man gör som alla andra gör bara. Ja. Och det är ju den här svansen med som du pratar om, den här pöbelmentaliteten. Man ser ju det, för att hoten mot det blir ju värre och värre och värre och värre och värre hela tiden. Och det som är intressant då, det är ju att allt detta stammar ju från islam. Men eftersom de flesta svenskar vet så väldigt lite om islam, de liksom har för sig att islam är en variant på kristendomen. Och jag kan säga så här, det finns inte 2 religioner som är mer olika än kristendom och islam. Nej. Judendomen är mer besläktad med islam, men alltså kristendomen är själva motsatsen till islam. Och det folk inte vet som gör den här debatten så himla svår, det är att de kan ingenting om vad islam går ut på. Och jag brukar ju, som ni vet, säga att islam är ingen religion. Den är liksom 97% totalitär ideologi, och så finns det 3% krydda av lite andlighet och liksom gudar och så, va? Eller
det som jag tyckte var så intressant när jag var på den här alltså danska konferensen, det var en talare som heter Daniel Pipes från USA, och han ville sätta alltså tidpunkten, startskottet för det vi ser nu, inte till det här Van Gogh-mordet utan till Salman Rushdie och hans bok Satansverserna, och det är precis 25 år sedan Ayatollah Khomeini, om ni minns honom, han sa att Salman Rushdie skulle dö för att han hade skrivit den här boken. Alltså det var en fatwa som han gick ut med. Det som det första folk inte känner till, det är att när det gäller en fatwa så är det inte en särskild domstol som ska döma den här personen, utan alla muslimer i hela världen har rätt att döda den här personen som har fått en dödsfatwa på sig. Och det som hände då, det var ju att hela världen, alltså det blev ju, jag vet inte om ni minns det, ni är så unga allihop, men alltså förläggare, översättare, Salman Rushdie, alla, de fick ju gå under jorden, och någon dog också. Därför att den här Ayatollah Khomeini tyckte att så här fick man inte skriva om islam. Det här som upprepas så mycket, det här att det ska vara fredens religion. Man kan ju undra lite var det kommer ifrån och vem men som... Men det kan jag berätta för dig, Konrad. Alltså det här med fredens religion, det är ju så att de kallar ju sitt, sin värld för islams hus och vår värld för krigets hus. Mm-hmm. Och de menar att när hela världen har blivit muslimsk, då inträder fred. Just det. För då finns det ingen längre som man måste döda, vilket i och för sig inte heller är sant, därför att det finns så många olika varianter inom islam, och de är väldigt duktiga på att döda varandra. Men det är vad det betyder. När hela världen har blivit under kalifatet, då ska fred råda. Ja, det ser man ju kanske inte fram emot. Då gillar man inte olika. Men hur tänker du nu inför framtiden då? Kommer du fortsätta att ta lite på de här heta potatisarna, eller blir det att hålla sig borta från det? Hela potatisåken som står i lågor. Alltså. Allting brinner. Jag hoppas att jag ska våga göra det. Jag ställde in en del uppträdanden och så under veckan här, och jag funderade på den här turnén jag ska göra. Men jag bestämde mig för att göra det, och jag tänker liksom inte vika mig heller. Det som är jobbigt är med familjen. Man är ute med sina två barn och man går runt och de är glada. Och jag bor på Södermalm då, dessutom i Stockholm av olika anledningar. Så att jag märker ju av rätt mycket av den avsky och det förakt som finns hos människor. Det är jobbigt. Det är inget kul att gå runt med den, få sådana blickar och folk som vänder sig om och spottar när man går förbi med sina barn och sånt där. Är det så? Alltså? Efter den här tweeten? Eller? Har du ja. Ja, nej, det säger ju liksom vad media har gjort. Jag menar, inte all media då, men många i media gör ju så att människor... Alltså de reagerar på det här viset och tycker så här, medan då är det ju bra att det finns i alla fall ett fåtal som vågar ta upp de här lite mer känsliga sakerna, för folk behöver ju höra det också. Så är det ju, jag tror också, alltså det glappet som finns, det finns olika glapp i samhället som ni säkert också vet, som är synen på rättvisa och sådär, och kontra mot hur staten ser på det. När det gäller synen på kultur, de här kultursidorna som har fullständigt har liksom monterat ner sig själva av angelägenhet, och det intresse som folk har för poesi, det går inte ihop. Sen finns det också den här mediala ordningen som är satt av medier och på Kungsholmen och på Södermalm i stort sett. Ja. Och sen är det människor runt omkring. Det är två totalt olika världar. De känner inte igen sig i den problembeskrivning som målas ut i media. Utan de blir alldeles främmande inför det. Och det tror jag också är en stor del. Så när du var inne på innan med religion och det. Att folk är väldigt okunniga när det gäller islam. Det tror jag säkert är helt riktigt. Och vad som möjligen är ännu värre till dem, eller lika illa åtminstone, det är att de är så extremt okunniga när det gäller kristen tro med. Som du ändå är en del av, vare sig de vill eller inte. Mm. Det finns en historielöshet och en dumhet nästan som också visar sig på väldigt olika bizarra sätt runt om. Ja, men det som jag tycker är så intressant det här, det är att som folk heller inte vet, att det är faktiskt förbjudet enligt sharia, alltså islams lagar, så är det förbjudet att håna och skratta åt muslimer. Jaha. Alltså det är liksom inskrivet i sharia, och ni vet att jag är väldigt nära en mycket god islamkännare, nämligen Lars Hedegaard, och han visade mig idag The Reliance of the Traveller, som är den enda godkända engelska översättningen av sharia-lagen. Den är alltså godkänd av de högsta islamiska lärda, alltså det är liksom ingen tvekan om att den stämmer. Och där står det då till exempel att i alltså det kapitlet som heter W52.1,
i punkt 26 står det där att det är förbjudet att rikta sarkasm mot, se ner på eller hysa förakt för de som tjänar Allah most high. I punkt 244 står det att det är förbjudet att förlöjliga eller håna en muslim. Och mina vänner, straffet för att bryta mot detta är döden. Men Marcus, vad känner du om det här? Alltså, för att vi vet ju att människor vet ju inte mycket om islam. Med den här bilden, det som Ingrid tar fram här till exempel. Alltså, behöver fler veta det här, känner du? Ja, så är det ju. Och ska man också vara lite självkritisk så är det kanske inte så väldigt övertänkt. Vare sig jag hade rätt eller inte att försöka göra den här problembeskrivningen på 140 tecken. Det bäddar möjligen för en del missförstånd. Det här kräver naturligtvis större utrymme. Men jag kan också göra kopplingen till efterspelet som varit. Det är ju de här kloakerna på Nyheter 24 då, som har fortsatt härja vidare. Och som har en kampanj mot nätmobbning men låter sin debattledare kalla mig för en idiot på sidan bredvid där. Det är roligt. Men sen har det ju varit knäppt. Alltså, kristna tidningar och några till har skrivit utav det där. Men annars har det varit totalt knäpptyst. Och jag vill också tillfoga här då att vad vi hade ju i Norden också en sån här hederskultur där folk gick ut och slog ihjäl grannen som hade stulit ens fru eller ens ko eller vad det nu kan ha varit. Men det var ju på grund av kristendomen, införandet av kristendomen i vår del av världen som vi gick bort från barbariet. Det här kanske ni inte känner till mina vänner, men nu ska jag skryta om Skåne igen. Nämligen den Skånelagen var den första landskapslagen i Danmark och även i Sverige. Alltså Sverige hade inga landskapslagen. Skånelagen skrevs i början på 1200-talet. Där slår man då fast att det är slut på att folk själva får gå ut och kräva hämnd av den som har gjort något brott mot en. Utan det är kungen. Det är kungen som har den makten och det är kungen man ska klaga till. Sen har vi då fört över det från kungen till staten. Och nu är det riksdagen som stiftar lagarna och det är domstolarna som ser till att folk straffas om de bryter mot dem. Så det är alltså kristendomen vi har att tacka för vår västerländska civilisation. Och detta vet ju inte folk och det är därför de inte begriper att vi måste hålla fast vid kristendomen och vi måste säga nej till islam och nej till sharia-lagar. Får jag bara haka i det? Det där är väldigt intressant för jag tror att det är en fullständigt korrekt analys. Jag har också märkt det är nästan lika mycket ett kristet förakt som det är ett vurmande för islam hos de här vänstermänniskorna, särskilt då som annars är väldigt liksom ateister och sådär. Jag skrev en krönika om ett visst folkslag i Nepal tror jag det var, som är ett hinduistiskt land. De är sekulära enligt staten har bestämt, men det är ändå mycket hinduistiska traditioner. Och där finns det då ett folk som ses som värre än råttor och dit kommer lastbilschaufförer och andra och våldtar småflickor och sådär. Och då nämnde jag en passus att det här kan de göra därför att de ser på de här som lägre än råttor och bara man kan våldta de här barnen bara man tvättar händerna efteråt och sådär. Och då beskrev jag det och tänkte att det här är inte så många som känner till. Och då tänkte jag det kan väl vara bra att folk kan bli upprörda över hur det går till. Och då är det mig de blir arga på sig för att jag är rasist som då tycker att kristendomen är en bättre religion än hinduismen och allt sånt där. Och jag gick till efteråt massor med experter och folk som kan där och frågade, herregud, har jag skrivit någonting tokigt nu? Vad är det fel? Så jag läste igenom det. Nej, det är, så här är det ju. Och ändå är det jag som blir jagad. Skjut budbäraren. Ja, det fungerar precis. I Sverige. Exakt, och gräv upp honom och skjut honom igen. Ja, men här har vi ju något. Här har vi något alltså det är ju någon större, jag ska inte säga masspsykos, men det är ju något väldigt konstigt liksom. Vad ska man kalla det? För att vi vet ju alla hur det här funkar. Att vissa fakta ska man inte ta upp för då blir man direkt nerhuggen. Vad kan det här bero på? Jag har ingen aning, för det märker vi om och om igen. Det är samma med invandring, om någon pratar om det. Nu har det väl börjat lossas lite med det då. Men... Jag hörde en grej på den besynliga radkanalen P1 häromdagen. Där. Då var det en liten ort i Västernorrland eller sånt där. Där det då beskrevs, de var väldigt kritiska mot att ta emot mer flyktingar. De har tagit emot väldigt många. Och då blev reportern så oerhört förvirrad. För han var ute och intervjuade en del av de flyktingar som hade kommit. Det var ett litet område där de bodde i lite baracker utanför och så. Och de intervjuade de här flyktingarna som hade kommit. Och de bara öste kärlek över den här lokalbefolkningen där. Som hade gett dem mat och du vet, jackor och som brydde sig. Men som samtidigt då tyckte att men nu räcker det. Och de fick liksom inte ihop den bilden.
Jag menar, är det inte rasister? Ni hatar väl alla? Nej, det är jätte, vi är väldigt vänliga mot dem som är här. Men vi måste sätta stopp nu så vi kan ta hand om dem här först. Och då blir ju de förvirrade kommunisterna. Liksom. Då börjar de ju darra och undra, går det i sina gummistövlar? Undra, vad är det som är det här? Ja, men alltså det man måste förstå, det är ju att alla de här vänsterdårarna, som jag brukar kalla dem för, de är ju inte framförallt några goda människor som vill hjälpa andra. Alltså vad de vill är ju att få frossa i sin egen så kallade godhet. De struntar ju fullständigt i de här människorna. De struntar ju i att Sverige kommer att gå under, och sen kan vi inte hjälpa en enda människa någonstans i hela världen. Vad har vi uppnått då? Jo, problemet är ju faktumet att folk tar det som om man kritiserar någonting, då kritiserar man allt och alla. Som en tweet rörande dig, Marcus, som skrev: och vad är han om inte en idiot när han kallar mig och många andra terrorister, slutcitat. Du har ju inte kallat henne eller han för terrorist. De sätter ju då bara massa epitet på en liksom och tror att nej, men då menar man allt och alla. Det gör ju hela situationen så otroligt, och det vet ju du med all säkerhet som skriver i Expressen och så vidare här, att liksom, vad man än säger, då blir det som att alla tar åt sig, fast man säger ju inte att det är alla. Vi har ju aldrig sagt att det är alla, men de tar det automatiskt som det. Och det är ju ett jättestort problem. Men det är en grej som också är väldigt alarmerande, tycker jag, i det här sammanhanget. Det är ju att de här då förmodat goda krafterna inom islam, den sekulära, och lite att de är så väldigt tysta i de här, alltså hade folk, och det gör ju folk, ger sig på kristna genom åren, och det finns ju genom århundraden, det finns ju hur mycket som helst som de har begått i Guds namn, som man naturligtvis ska ha åsikter om och tycker det är fruktansvärt. Och som blivande katolik så börjar jag inte ens nämna vilka fruktansvärda brott som många har gjort i den gudens namn. Men då måste man ju komma ut på planhalvan och vilja ta den diskussionen, den debatten. Det är ju helt knäpptyst ifrån de då förmodat goda sekulära muslimska krafterna. Jag har inte hört någonting om någonting. Det jag har hört däremot, det är ju muslimer som har varit i moskéer i Göteborg bland annat, där då till och med imamer har mer eller mindre uppmanat folk att åka ner, eller om inte uppmanat så åtminstone inte avrått alls från att åka till och slåss i ISIS namn och sånt där. Och då, vad är de goda krafterna i så fall, om de nu finns? Det är ju väldigt intressant. Och jag som då hänvisar ofta till den här boken av den här danske Mohammed-imamen, som jag kallar honom för, han som var delaktig i den här Mohammed-krisen, alltså ni vet, efter karikatyrerna, Ahmed Akkari, som ju hoppade av islam. Han har inte lämnat islam officiellt, men han hoppade av liksom imamstatusen och det, och så skrev han den här boken Mitt farväl till islamism. Och han säger ju, han skriver i den boken, sida upp och sida ner, det finns inte en enda moské i Danmark där inte det sprids radikala budskap. Och han har åkt runt på alla. Han var en av de mest populära. Mm. Och han säger det finns inte en enda som inte sprider ett radikalt budskap. Och våra politiker säger bara, la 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 la, det vill vi inte höra. Mm. Och apropå radikala, ni nämnde ISIS, då måste jag även ta upp, jag är tweetmannen här idag, ja, men en annan tweet som säger: du är en horunge, hoppas ISIS kommer och slaktar dig och din omgivning. Mm. Och jag känner ju som att det är extremt skrämmande att det finns människor i Sverige som ser ISIS som något positivt. Och man undrar då, hur ska man egentligen kunna motarbeta de här extrema strömningarna i samhället? Ja, man måste skaffa mod. Mm. Man måste bli modigare, och vi som försöker och är ute på de här arenorna får försöka höra av oss till varann, och vi kanske inte är överens om allting, och det finns säkert saker och ting vi kan diskutera och så, men när det kommer till dödshot och liksom till det som vi tycker är viktigt att stå för, som vi anser är sanningen, och då måste vi försöka komma samman och så ödmjukt vi kan och sådär ändå stå för det som är rätt helt enkelt. Men vi måste meddela oss till varann. Kan också tycka att vi kristna, vi säger exempelvis, vi kallar varandra bröder och systrar ofta, vi som är kristna, och så ändå säger man de kristna i Irak till exempel, så det är vi kristna i Irak. Mm. Det är våra bröder och systrar, och om det är så att vi kallar varandra bröder och systrar, då får man faktiskt höra av sig till varandra just när det är obekvämt, för det är det syskon gör. Så vi behöver bli starkare ihop också, vi är väldigt splittrade, sitter var och en för sig. Det märker jag, reaktionen har positivt. Jag har ju fått mycket stöd sista dagarna när det här har kommit ut i sociala medier åtminstone. Och det är ju massa människor då som sitter i, du vet, i små hus, vid små torg, i små städer, och tycker att ja, men skönt att det är, vi vill också ta den här diskussionen. Och så. Men de är liksom, vi är lösa, vi hänger liksom inte ihop, och det tror jag kan vara nödvändigt att göra i framtiden. Det är mycket viktigt, och framförallt så måste svenskar sluta vara så
föraktfulla mot kristendomen. Det är den som har byggt vår kultur. Det är en del av vårt kulturarv. Och alla måste ju förstå att det gör all skillnad i världen om man har Jesus som förebild eller Mohammed. Ja. Ni kan inte hitta en vers i Nya testamentet där Jesus uppmanar folk att gå ut och döda den som smädar kristna. Nej. Eller att man ska sprida kristendomen med svärdet. Men det är exakt vad Mohammed gjorde. Alltså, det kan inte finnas två mer olika förebilder, och givetvis påverkar det följarna. Ja, och med de orden då så vet jag att du har bråttom, Marcus. Men vi vill tacka jättemycket för att du tog den här stunden och var med. Det var intressant att höra vad du hade att säga. Ja, tack så jättemycket för att jag fick vara med, och ta hand om mig så hörs vi kanske i ett annat sammanhang. Ja, gör vi. Du har som sagt, du har väldigt många bakom dig, och det är extremt viktigt att sådana här saker sker. Och framförallt kanske för att här ser man ju då hur de goda krafterna beter sig, och det tror jag fler och fler behöver se. Ja, och modet, Marcus, modet. Vi står bakom dig. Tack. Ja, men vad trevligt det var att ha med Marcus, tycker jag, och det tycker ni också säkert. Oh ja, ja. En gammal vänstersnubbe med. Men vi ska gå vidare i tråkigheterna här då, och nu ska vi gå till Ingrid och hot. Det har ju blivit hot kring henne också. Vi ska börja med att be Ingrid att förklara vad hon menade med en av sina tweets. Jag ska ta och citera det här tweetet nu. Citat: Mohammed was not only a pedophile but also a crossdresser who sucked on guys' tongues. Yuck. Och slutcitat, och alltså på svenska: Mohammed var inte bara en pedofil utan också en transvestit som sög på killars tungor. Usch. Slutcitat. Ingrid, det här kan nog få ganska många i de finare kvarteren i Stockholm att sätta kaffet i fel strupe. Vad menar du med det här? Jo, alltså jag kan ju väldigt mycket om islam, och men det jag inte visste, det var, alltså jag hittade, det finns en kille som heter David Wood som också har läst Koranen och Sharia, och som han kallar det som ett rinnande vatten, och han gör video precis som Pat Condé, som ni ju känner till. Och det var en väninna till mig, ja det var ju Maria som har varit med här hos er. Hon visade mig flera av David Woods video, och i en av dem så sitter David Wood själv klädd i en negligé och lite sminkar och sådär, och så säger han så här: nu ska vi prata om Mohammed och någonting som ni inte visste om honom, nämligen att han klädde sig i kvinnokläder. Och så talar han om de här citaten, alltså citerar han från Koranen och från de här berättelserna om Mohammeds liv. Och där står det så, där säger då Mohammed så här, när hans, ni vet han hade ju 9 fruar, det är egentligen bara tillåtet med 4, men Mohammed fick ju Allahs tillstånd att göra lite som han ville, så han fick ha 9 fruar. Och så var det några av fruarna som klagade på att han tillbringade ju mest tid med sin flickbrud Aisha. Och då sa han så här till dem: ja, det måste jag vara, och jag har lovat att jag ska vara rättvis, men nu är det så här att när jag klär mig i Aishas kläder, det är då jag får uppenbarelser från Allah. När jag klär mig i Aishas kläder, alltså han klädde sig i sin flickhustrus klänningar, och då fick han uppenbarelser från Allah. Och det står också då på flera ställen att han sög på killars tungor. Detta har jag inget som helst emot. Mohammed får gärna, han fick gärna klä sig i vilka kläder han ville, och han fick suga på vilka tungor han ville för min skull. Men eftersom islam har dödsstraff för homosexualitet, och eftersom de avskyr transvestiter. Ni vet de här Sharia Patrol som har patrullerat London kvarter där de säger: this is a Muslim area, you fucking homosexual, get away from here. Och så va. Det var därför jag skrev Jack. Uff. Därför att liksom driva med dem. Att de påstår att Mohammed var den perfekta människan. Samtidigt säger de att man får inte vara transvestit och man får inte vara homosexuell. Det är ju hyckleriet. Som jag, jo, men alltså sätter det, fingret på. Jag sitter bara här och tänker, för det första försöker jag tänka ur en valfri ISIS-kille eller liknande som sitter och lyssnar på det här.
Oj, oj, oj. Men på den vänsterextrema sidan slutpixlat så blev det ju reaktioner då. Där kan vi läsa citat. Man måste fråga sig om inte Carlqvist nu genom sin ständiga hetsjakt på muslimer önskar sig att bli martyr för sin sak. Att likt Jean d'Arc dö på bålet. För med såna här knäppa och nedvärderande uttalanden om profeten Mohammed så verkar det ju bara vara en tidsfråga innan Carlqvist får möta sin skapare. Förr eller senare lär det väl tyvärr brista för någon, slutcitat. Är inte det där ett hot, förtäckt hot? Jo, det är klart att det är. Alltså, vad det är ju en uppmaning till muslimer världen över att... Jag har brutit mot sharia, som jag förklarade för er innan. Man får inte håna muslimer, man får inte skratta åt dem. Det har jag gjort. Det är en uppmaning till all världens muslimer att döda mig. Slutpixlat har ju jagat mig. Du sa ju själv, Dansman, att du skulle söka efter det här inlägget. Och du fick upp massor med träffar på mitt sajten. Ja, du är populär där på Slutpixlat. Ja, visst, jag är... I liksom början av det här inlägget kallar de ju mig den skandal de susade chefredaktören. Jag vet inte vilka skandaler de syftar på, för att jag är ju ganska fri från skandaler. Men ja, ja. Nej, men de hatar mig och har gjort det från dag ett. Och det här är ju typiska apologeter. Alltså sådana som hittar alla ursäkter för de islamiska brotten mot mänskliga rättigheter. De är helt inställda på att vika sig för islam, att leva som dimmis, det vill säga vi som inte är muslimer, vi är under muslimerna. Och varför de gör det kan ju bara gudarna spekulera runt. Men det här är ju ett reellt hot, det är ju ett mordhot mot mig, även om de då uppmanar andra att göra det. Och vad ska jag säga om det? Ja, jag har en god vän som sa till mig... När de började skriva om mig så sa han så här: ja, men det är ju rätt roligt, Ingrid. Det är ju satir. Ska du inte vara lite liksom stolt över att de vill göra satir över dig? Och då vet jag att jag blev ganska sur på honom och sa att alltså, ser du inte att det här är liksom, det här kan ju bli farligt. Han ringde här om kvällen och hade läst den här nya artikeln då. Söker islamofoben Ingrid Carlqvist martyrdöden? Och då sa han så här till mig: du, jag vill be om ursäkt. För att jag skrattade åt det här tidigare. För det här är ju uppenbarligen inte okej. Detta är farligt och jag hoppas du polisanmäler det. Det spelar ingen roll om jag får hot eller inte får hot. Jag vet att mitt liv är i fara. Jag vet att jag har tagit på mig en uppgift som är farlig. Och när du säger en farlig uppgift. Vi kan ju säga att Gert Wilders har tagit på sig en väldigt farlig uppgift. Han har ju fått spendera både tid i fängelser och på militärförläggningar. Inte för att han är en brottsling så att säga, utan för att vara säker, för att överleva. Ingrid, vad skulle du kunna berätta om Wilders? Jag har ju träffat Gert Wilders några gånger och jag tycker han är en fantastisk person. I svenska medier får man ju bilden av honom att han är galen och att han hetsar mot muslimer och så. Det kan jag säga, det är han inte alls. Och jag uppmanar de som vill veta mer om hans liv och hans öde att läsa hans bok som heter Marked for Death. Han insåg, han är också väldigt beläst på islam. Det är det folk säger ofta till mig: du vet inget om islam. Jo, jag vet en massa om islam. Jag har inte läst Koranen från början till slut, men jag har läst väldigt mycket av den. Jag har läst ur sharia, jag har läst haditer. Jag vet mycket mer än genomsnittssvensken om islam. Och Gert Wilders är en av de mest kunniga i Europa, skulle jag säga. Mm. Han har läst Koranen från början till slut, fram och tillbaka många gånger. Och han vet exakt vad han talar om. Och han säger ju så här när han får frågan: ja, men nu när du ser tillbaka på det, skulle du gjort någonting annorlunda nu när du vet att du lever med dödshot hela tiden? Och då säger han så här: ja, alltså det är klart att jag hellre hade önskat att jag inte levde under hoten. Men om alternativet är att inte få kritisera islam, så lever jag hellre på det här sättet. Även om det innebär att polisen ibland sätter mig i en fängelsecell. För det är det enda stället där de kan skydda mig. Och så känner jag också. Mm. Jag har tagit på mig detta som en av de få i Sverige som kan någonting om islam. Och som vågar berätta vilken fasansfull ideologi detta är. Och att det kommer att leda till
slutet för hela vår västerländska civilisation om inte folk börjar vakna nu och säger detta vill vi inte ha hos oss. Nej, och så säger väl folk då att ja, men vadå slutet? Nu ta av det foliehatten nu, Ingrid. Men samtidigt så säger det väl sig självt att fortsätter vi att låta islamska värderingar ta sig in i det svenska samhället, så säger det sig självt att till slut så kommer ju det vi har att ta för givet här idag att försvinna. Det är ju ganska enkelt. Ja, och visst, man kan alltid diskutera hur mycket islamisering som pågår och hit och dit, men något som ingen kan liksom neka till är att islam växer ju mer och mer, och de här intressegrupperna, de kommer ju med mer och mer högljudda krav. Och jag tror att, ta bara det här med böneutrop, för inte så länge sedan hade nog många i Sverige sagt att det var helt otänkbart och helt nej, vilken paranoia. Men nu har vi böneutrop och de kommer ju bli fler och fler moskéer, mer och mer pengar utomlands och mer extremism som Birro sa här och som Ingrid med sa, att som sprids i moskéerna. Och det kommer vi ju liksom inte undan. Och så ser vi det, att de som, i vilken form den är, om det är, man ritar teckningar, det kan vara humor, men det är inte okej, då ska man hotas eller kanske till och med dödas. Mm. Man gör film om våld som sker mot kvinnor, då hotas man och dödas. Mm. Det är ju det vi vill komma med det här, att det här är inte det Sverige vi vill ha. Vi vill ju ha ett Sverige där man får säga vad man vill. Vi vill ha våran frihet kvar. Och vi ser helt enkelt det att med islam, med sharia-lagar, logiskt, vi kommer inte ha den friheten kvar. Och det är det vi motsätter oss. Ja, men jag menar, man kan ju säga så här enkelt, alltså, som du var inne på. Jag menar, sug på det här. Vi lever alltså i ett land där kritik mot religion är förenat med livsfara. Så är det ju, och det här är någonting man tänker kanske på liksom Galileos tid eller sådär, när kristendomen, visst då var det också så här, men det är likadant nu i Sverige. Det kommer man inte undan. Inte kritik mot religion, kritik mot islam. Ja, men precis, en viss religion. Och då vill jag gärna citera en av de här talarna på den här konferensen som vi liksom började det hela med, om Theo van Gogh. Det var en fransman som heter Robert Redeker, och han var en vanlig lärare i franska och filosofi, och han skrev en artikel i den stora franska tidningen Le Figaro där han kritiserade islam lite lätt. Men han, precis som Birro, så konstaterade han saker från Koranen, och sedan dess har han fått leva under jorden med polisskydd och han kan inte arbeta längre och så. Och han sa någonting som jag tycker var så otroligt viktigt, som vi i västvärlden, där vi tar yttrandefriheten för given, som vi har glömt bort. Han säger så här: yttrandefriheten medför rätten att förarga andra. Mm. Oavsett om det handlar om personer, organisationer, företag, samhällen eller stater. Eller för att uttrycka det mycket enkelt: yttrandefrihet medför en plikt att förarga människor. Slutcitat. Alltså, detta måste folk ta till sig och förstå. Yttrandefriheten är ingenting värd om den bara handlar om att vi ska säga snälla saker som inte förargar någon. Då kan du aldrig få en förändring i samhället eller kritisera politiker eller religioner eller vad som helst. Du måste förarga människor. Mio Cederlund skrev då det här, att helt enkelt, tycker du inte som oss, med andra ord, det som liksom alla ska tycka, då ska du bara vara tyst. Mm. När människor gör såna här uttryck att man ska vara tyst, då säger det oss att vi ska skrika ännu högre. Mm. För att vi vill inte att de här människorna ska få ta över och inskränka alla våra rättigheter, så att vi återigen kan få leva fria. Det mest intressanta är ju att det är just vänstern som vill tysta oss som kritiserar religion. Visst är det fantastiskt? Ja, det är lite ponera, så. Kom nu ihåg Marx, all kritik börjar med religionskritiken. Mm. Så vi börjar där, och så avslutar vi med lite välbehövlig kärlek, tänkte jag. En av våra trogna lyssnare vid namn Glenn, han ville gärna att vi skulle hälsa till hans käraste Josefin, så jag tycker att vi gör det. Vi hälsar till henne och så rundar vi av det här programmet med det. Så jag säger tack till Birro som medverkade. Jag säger tack till Konrad som medverkade. Tackar. Jag säger tack till Ingrid som medverkade. Tack, tack. Nästa helg kommer ett nytt program precis som vanligt på rlm.nu, så se till att lyssna på det också. Du har lyssnat på en sändning från Radio Länsman. Radio Länsman finns även på Facebook. Gilla oss där. Radio Länsman återkommer regelbundet varje lördag. Så
Väl mött nästa lördag.